Aló, tier. Le puse bot lite ljud så att jag kan gräva med la gräva. Le puse bot lite ljud. Du kan ta och hjälpa till med bilhjul efter det. Jag kör bort lite jord till den andra högen. Då kör vi därifrån sen. Sen kanske vi kan leta efter någon grävare som funkar, någon hjulgrävare som funkar till kreaform, en skopa som funkar till kreaform. Det vill. För det skulle vara jätteroligt att ha en sån, så man kan åka runt och gräva där uppe, du vet, i stan. Lägga ner avlopp. Gräva upp och pulla avloppet. Så jag undrar ifall det kan hitta någon sån grävare eller någon liten grävare eller något. Det funkar det. Ta från andra högen där vi gillar. Lasta eller gräva. Vi flög förbi. Men vi kanske kan hitta någon annan grävare. Det gör vi bara så att vi inte bara har en grävare. Att vi har två som man kan gräva med. Eller kanske tre som vi kan gräva med. Som vi sa, en hjulare och en till band. Till band Volvo kanske. Det behöver inte vara Volvo i däcken, men grävaren. Eller jag undrar ifall du kan göra det. Skriv om du kan eller inte. Leta efter de maskinerna. Jag ska kolla när jag kör. Okej. Då kan du länka dem på Discord till mig.
vet varför vi kör bort lite jord härifrån. För att annars blir det för högt för grävarna och lyfta. Risken är om jag liksom har utskjutet högst upp och armen högst upp, då är det risk att skopan tippar istället. Men grävan tippar inte, men liksom att den tippar ur. Ja. Det är min farfar, fyllde år. Eller min låtsasfarfar, rättare sagt. Du kan hoppa in i grävan och stänga av den så slipper den då dra diesel. Och så stänga av lamporna. Slipper dem stå och dra igen. Då blir en grävare eller tröskare för varm så kan det börja brinna. Snart tar vi la och åker hem. För att klockan är 11:09 och äta lunch. Och åka hem och äta lunch på basen. Eller på stationen. Vi kör några lastbil, sen åker vi hem till basen och tar lite lunch och sånt. För då ska jag äta på riktigt. Men jag kommer vara kvar i spelet. Och jag tänkte kolla lite på YouTube. Kör, har du någon hund? Vi ska börja lasta på lastbilen nu, jag tänkte det. Det kan vi göra. Lite grann. Ja, du tänker lasta därifrån och köra iväg. Bra idé. Då kan jag också köpa en till lastbil så kan båda åka iväg. Sådär. Lösen som dämmer. Öppning ska vara. Lite mer. Grov. Och svarta fälgar. Och så fälgarna tar vi som världens jävla snyggaste lastbil.
ställer du hjulet på en gång. Det är så fint och sakta. Pappa? Jag har min... Fem. Jag vill ha fem fixa. Hur lång tid? Jag är jättehungrig. Ja, du behöver inte bli arg bara för det. Jag ska nog lasta med grävaren. Min lastbil med grävmaskinen. Jag kan åka uppåt. Det är alla grejer som fattar de bakna till. Ja, nu går det inte att gräva igen. Glömmer alltid att trycka på den här förbannade knappen hela tiden. Thank you.
fattar jag på den. Och vi kan åka till andra sidan. Släpet är lite full. Tack så mycket. Jag ska åka ner till bygget. Jag tippar detta tror jag. Sen vad de behöver där nere på bygget.
F-18. Det spinner bara lite på framhjulen. Just jag skulle åka till. Nu åkte jag lite fel. Får vända. Alltså, lastbilen, jag tror inte den mår så bra. Kanske borde köpa någon starkare lastbil. Välja den. Din lastbil har 500 hästar, va? Det måste vara min. Man, det var min. Köper vi en starkare lastbil. Ju starkare. Till.